Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag ska vi prata om ett full face makeup store. Den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Ni vet att jag älskar att jobba med Lyko. Och för ungefär, jag vet inte vad det är nu, 2 år sedan snart kanske, så köpte ju Lyko makeup store. Och för er som inte vet det eller inte har hängt med här skitlänge, så har jag varit butikschef på makeup store. Jag har jobbat för makeup store relativt länge och jag kan mer eller mindre allting om makeup stores produkter. Och de har äntligen liksom börjat komma i fas, ni vet, efter hela pandemin och allting med lagerstatus och sånt. Och jag kan säga det som jag är mest taggad på i hela universum. Ni får för övrigt ursäkta, här har jag bränt mig så in i tusan i pannan. Så om jag oar och aar mig lite så ser ni. Men de har alltså släppt Sculpt Foundation igen, och för er som inte vet det så har det här liksom varit min, det har varit min absoluta favoritfoundation, och den har ju inte gått att få tag i på över 2 år. Och jag har haft ett lager hemma, men nu har den alltså, locket, nu har den alltså kommit tillbaka i lager. De har bytt förpackning, men formulan på insidan ska vara lika bra som den gamla formulan, och tro mig, det kommer vi snart att avgöra. Den är så snygg, den nya. Och jag är så taggad. Jag är den här i färgen. Den har i alla fall alltid varit i färgen cashew. Så det var den jag köpte. Jag hoppas att den färgen kommer vara bra. Det kommer vi alldeles strax ta reda på. Sen har de också släppt en ny limiterad ögonskuggspalett. Och den är så fin. Låt mig se om jag kan få ut den här ur lilla kartongen. Den är så himla fin. Är ni redo för det här verkligen? Jag ska ta bort plasten först. Är ni redo? Kolla nu, kolla nu, kolla nu. Wow! Alltså hur fin är inte den här? Jag älskar de här rosa pop of color. Och sen det här bruna, neutrala, skimriga. Oh! We're gonna have so much fun! Utöver det så ska jag använda såklart lite av mina favoriter ifrån makeup store. Och som sagt, jag kan enormt mycket om makeup store. Alltså jag har ju varit i butikschef på makeup store, och jag har alltid älskat makeup store otroligt mycket. Men framförallt så älskar jag ju Lyko, och det vet ni. Och makeup store finns ju på Lyko. Och just nu så är det 15% på typ allting hos Lyko. Eller i alla fall fantastiskt, fantastiskt mycket. Det är mycket erbjudanden den här månaden. Ni vet vilken månad vi går in på. Julhandeln börjar officiellt när som helst. Och det är så mycket roliga erbjudanden. Och Lyko är ju som sagt inte sist på det tåget. Ni vet att jag älskar Lyko. Jag har jobbat med dem så himla länge. Det är mitt absolut favoritställe att köpa skönhet på internet. Och ja, låt oss säga att jag har inga planer på att sluta göra det anytime soon. Men nu hoppar vi alltså in i makeup store. Jag länkar makeup stores startsida här nedanför. Har ni några frågor om några produkter, let me know. I stort sett allting börjar komma i lager igen. Deras helt fantastiska tvål till penslarna, alltså ni vet, för att rengöra penslar, är äntligen tillbaka. Den har inte, det paketet har inte kommit än, men jag har beställt 5 stycken. Jag bara pff. Alltså, det har varit den värsta tiden i mitt liv. Jag hatar att tvätta penslarna med allt annat. Makeup Stores tvål är det enda rätta. Och så är det med det. Nu hoppar vi in. Först sätter jag bak mitt hår lite grann. Jag ska direkt börja med att fuska rakt igenom. Och vi ska använda That Base ifrån Glossgod som ögonskuggsbas. Jo, det var faktiskt så att jag hade plockat fram min Makeup Store ögonskuggsbas. Och som jag tycker är verkligen bra liksom. Inte det absolut bästa jag testat, men jag har använt den jättemycket. Tycker jättebra om den, tänkte den kör vi när vi kör ett full face Makeup Store. Men den hade blivit dålig i min låda. Så jag gör det inte för att fuska med flit, ska jag säga. Utan jag lägger ögonskuggsbasen precis som jag alltid gör. Och den här från Glossgods finns ju givetvis på Lyko också, om ni är sugna på det. Som sagt, de har ju 15% på massor mer saker än makeup store under den här lilla perioden framöver. Och som sagt, jag länkar saker här nedanför om ni är sugna på att handla någonting. Så jag jobbar in den här på hela mitt lock. Något annat jag ska berätta för er som inte vet, och någonting som jag ska upprepa för 16:e miljonte gången för er som vet, är att min absoluta favoritsvamp i alla år har varit Makeup Stores svarta. De har 2 varianter. Jag vet inte om jag har någon annan ren här. Jo, nej, den är skitig, men ni förstår. De har också den här som är i samma material, bara en annan form. Och det är, handen på hjärtat, den bästa svampen som jag någonsin har använt. Men samma sak som med tvålen och sådär, så går den inte att få köpa. Den finns kvar på Lykos hemsida. Jag ber till sminkgudarna att vi någon gång kommer att få se den här igen. Jag ska säga att jag har tagit alla jag hade. Jag hade en hög i mitt professionella makeupartist, jag hade allting. Och nu är liksom, de här sjunger på sista versen, jag borde kanske redan ha slängt dem. Men jag kan inte, för de här är så jävla bra. Kostar 95 spänn om jag inte missminner mig. Och de är bara, oh, I miss you so much. Men det är, jag hoppas verkligen att det kommer tillbaka nu när vi ser, som sagt, typ tvålarna, Sculpt tillbaka igen. Åh, jag blir så glad.
så hoppas jag verkligen att vi kommer få se svampen göra comeback snart, för den är livet. Men den kommer vi använda idag givetvis, jag kan inte leva utan den. Men vi ska fokusera på ögonen först. Och den här heter bara eyeshadow palette. Det är 4 matta och 6 metallic shadows. De matta är den mörkbruna, den rosa, säger man rosa, fuchsia, jag vet inte, ljusbrunt, och den här bone white. Resten är skimriga. Och det här tror jag typ kommer bli den perfekta holiday-paletten. Och Makeup Store gör sjukt trevlig formula. Alltså sjukt trevlig. Speciellt den matta formulan skulle jag säga. Otroligt, otroligt bra. Makeup Store har också fantastiska borstar. Jag hade inte plockat fram bara det, men jag har väldigt mycket Makeup Store borstar. Jag har haft det, förlåt, jag har haft det otroligt länge i min mitt professionella makeup artist kit. Och givetvis när jag har jobbat i butik och sådär, så har jag just bara använt det. Det här är shading medium 706. Jag vet faktiskt ärligt talat inte, det tittade inte jag in när jag spelade in den här, vilka penslar som finns i lager och så. Men ni vet ju det, alltså den här penseln har ju varit en av mina mest omtalade. Det är 711 som är deras blending brush. Och de här två går att göra pretty much any look med. Men jag kommer använda 706 här först i alla fall. Och ni känner väl mig eller? Låt mig köra den rosa eller? Oh, jag vet inte vad jag ska göra riktigt. Låt oss se om vi känner igen formulan hörni. Vi kör den rosa först här. Eller den här fuchsia. Oh. Makeup Store alltså. My lord. Vad fin. Det här är den första paletten på otroligt länge från Makeup Store som inte är i deras refillsystem. Alltså de har ju ett sånt här, ni vet, klicka i, klicka av system. Och det i all ära alltså, men jag älskar ju en vanlig palett i en smidig och liksom, jag älskar ju det här papp, liksom tunna papp paletter. Lätta att ta med sig, kolla vad den här är fin. Lätta att ta med sig, lätta att ha liksom i både necessär och i skåpet, alltså hur du än förvarar det. Och kolla vad ljuvlig färg, eller? Jag insåg att jag ska dra upp dem lite längre för att jag vill ha en ganska tydlig rosa hue. Jag vet inte om jag ska göra typ en mer sotad grej. Alltså jag hade tänkt alltså jag har så mycket glitter från Makeup Store. Typ alla de här är ifrån. Nu ska vi se, det är något annat som gömmer sig här i. Men allt det här är Makeup Store. Jag har också lagt deras glitter eyeliner här. Och de gör ju glitter helt vansinnigt bra. Bäst kanske. Potentiellt. Och ni vet de här pressade glitterna, de använder jag ju hela tiden. Ni har sett dem 1000 gånger nu under kalendern och sånt. Det är min go to snabbt över locket, jag ser 10 miljoner miljarder kronor ut. Och Cool for Cats som är den rosa. Och Boogie som är typ den brun, rostiga, bronsiga. Alltså ni har sålt slut dem så hårt att de går liksom inte att få tag i. Så jag hoppas Makeup Store, eller då Lyko, ser det här, vilket jag vet att de gör. Och bara hallå, bring back my Starburst. För de, formulan heter Starburst. Det finns en lila, nej. Det finns en blå, en rosa, en brun, koppar, guldig ish, den som jag brukar använda. En iridescent och en silver. Och vi behöver 10 till och vi behöver dem nu. Så fix that for us please. All of them. När jag har fått det på plats, färgen ungefär, så kör jag den här stora fluffiga. Och som sagt, 711, jag svär när jag säger att jag har... Jag svär. Det låter ju inte rimligt. Jag svär på något att jag har typ 25 stycken såna här. Jag har haft i mitt jobbkit på jobbet, jag har haft i mitt professionella makeup artist som frilans. Jag har haft den i min personliga, jag har haft en hel hög hemma ifall jag någonsin skulle släva bort några. Nej men alltså det här är en av världens bästa blending brushes. Och de gjorde om de här något år innan Makeup Store såldes. Och den här nya omformulerade varianten, vad ska jag säga, alltså den är så jävla bra. Åh, den är så bra! 711 från Makeup Store. Vill ni ha en bra blending brush? Ni vet ju vad mina favoritborstar är. Vi har pratat om det här med penslar 1000 gånger känns det som. Och jag använder typ alltid den samma. Men det är en så här, det här är en sån här pensel som jag liksom kommer tillbaka till alltid. För den är genuint så jädrans bra alltså. Jag ska göra mer brunt i den här. Jag ska komma till det strax. Men jag ska faktiskt hoppa till skimmer. Och jag undrar lite vilken jag ska testa. Jag tror den här vill jag jättegärna testa. Sen undrar jag om jag ska, jag tror att jag tar de här två här. Sen så kommer jag använda de här alldeles strax, men jag ska använda en penna emellan. Så jag tar de här två skimriga som är lite åt den rosa tonen. Och jag orkar inte heller leta efter Makeup Stores platta, den är också grym, men
It's fine. Jag jobbar på den här först, på locket. Jag skiter här ute, för där ute ska jag göra något annat alldeles strax. Ska bara använda en penna till det. Fint skimmer. Jag kan tänka mig att den här skulle vara jättefin på hela locket. Fint skimmer. Väldigt makeup store. Alltså, fina. Det här är skimmer. Jag vet att de kallar dem metallic. Jag vet inte om jag tycker att de är metallic. Det tycker inte jag att de någonsin har varit egentligen. Utan de är mer ett skimmer. Alltså en traditionell sådan. Det behöver inte vara riktigt perfekt än. För att jag ska ju som sagt lägga in en liten eyeliner historia typ strax. Så jag lägger den bara lite där. Vänder på penseln. Shit. Och tar då den här lite peach ljusa historien. Vad jag ska kalla den, på andra sidan. Och längst in. Denny. Det finns en sak som alltid brukar chocka mig väldigt mycket när jag jobbade på Makeup Store. Och det är hur jävla mycket pennor de sålde. Kajaler, brynpennor, läpppennor. Och ju längre jag jobbade på Makeup Store, desto mer förstod jag det där. För att de är riktigt bra på det. Alltså, Makeup Store gjorde bra kajalpennor och så under en tid där det typ inte fanns så många bra såna. Och de har gjort det så bra. Jag tog fram några av mina absoluta favoriter. Hej då lilla locktången som har skadat mig idag. Aj, aj. Jag tog fram några av mina favoriter. De är lite olika mycket använda. Först har jag Vanilla som är en mattpenna som jag eventuellt vill ha i vattenlinjen sen. Men jag tror att jag ska visa de här två. Eller, jo. Det här är i alla fall Dark Chocolate. Som är en mörk, brun, matt penna. Kajal. Och de här kajalerna heter Eye Pencil bara, tror jag. Om jag inte missminner mig. Nu blir jag lite osäker. Men sen har de den här metallic formulan då. Och det här är en av mina personliga favoriter. Det är Chocolate Cheesecake. Och den är, jag hoppas att ni ser skillnaden. Ja, det gör ni. Den har en metallic finish för det första. Och lite skimrigt. Och de här två. The amount, alltså. När jag säger att vi kunde sälja 10 såna här på varje foundation vissa dagar. Det är helt sjukt. Jag ett tag, alltså, då trodde jag att de skojade med mig när jag började jobba på Makeup Store. Men, jag tror att jag tar den matta Dark Chocolate. Och den här nu kommer jag att sota längs med min franslinje. Jag börjar med den här bruna. Kolla, ni ser ju vad krämen är. Lägg av. Jag fokuserar i ytterkant. Jag gör ingen vinge, tänkte jag. Utan jag fokuserar i ytterkant och lägger den. Och jag tänker att jag ska använda det här lite som en, vad ska man säga, lite som en, jag tar bara snedskuren sen. Och jag använder det här lite som en bas eller barriär till ögonskugga sen som jag ska lägga från paletten. Men det gör en så jävla stor skillnad att ha någon typ av bas under. Speciellt om du ska typ iväg och partaja, vara igång och så. De här pennorna sätter sig. Så om du börjar med att jobba ut dem ungefär där du vill ha dem. Och sen så låter du dem vara, så kommer de att sätta sig. Jag brukar också ta ibland lite extra på penseln där jag vill ha lite mer precision. Här vill jag dra in den bara lite längre. Och skimrarna får göra sin grej här inne där, utan jag fokuserar på i ytterkant. Sen kommer jag då blända den här tillsammans med ögonskugga. Det är därför inte ögonskugga riktigt är, vad ska man säga, klar där ute. Sen hoppar jag in i paletten igen och jag kommer blanda den här lite rosa och den mörkaste bruna. Mest det bruna, men, och sen kommer jag lägga den uppe på kanten. Och liksom blända ihop med, alltså i det yttre vet. Jag hoppas att ni ser och förstår, det är lite svårt att visa och se vad jag gör samtidigt. Men hela grejen är alltså att jag ska blända ihop den här kajalen då tillsammans med det rosa upp till. Och när jag börjar känna mig lite klar med det, då tar jag den här benvita faktiskt och en helt ren blending brush. Och bländar allra längst upp på den här. Och det är för att jag vill ha lite mer fade på den rosa. Och highlighta lite grann under brynbenet. Den här ser precis ut som, och jädrar vad jag har glömt namnet på den. Det finns en vit skugga som de har i singelskuggor. Som den här ser ut som. Jag undrar vilken, vad den heter. Den heter kanske bara Vanilla eller så. Jag bländar den hela vägen upp då. Och där har vi alltså ögonluckor med den här. Alltså jättefin palett verkligen. Jag tycker verkligen att det här är en typ av trevlig, alltså trevlig palett, bra upplägg inför typ jul, nyår och sånt. Jag gillar att det är lite pop of color så jag kan göra någonting roligt, men också det här neutrala. Alltså den här som är guldig. Kan ni bara tänka er den här
all over. Sinnessjukt fin. Så, very excited, väldigt trevlig palett. I'm very excited för det. Alltså, jag är ju då lite extra, som ni vet. Jag har ju lite av de här glitter eyelinerna. Alltså, helst hade jag ju velat använda då. Jag har ju några av färgerna här framför mig. De här pressade glitter. Åh, herregud. Jag hade ju helst velat använda några av de här pressade glitterna som jag pratade om, som heter Starburst. Men de har varit tvärsålda för att jag tjatar om dem så mycket. Så länge. Och jag... ja, jag kan inte göra så med er. Men däremot, deras glitter eyeliner är ju någonting annat som makeup store gör otroligt bra. Så jag tänkte, ska vi inte lägga lite glitter? Jag vet inte vilken jag ska använda, den rosa eller? Det här är i alla fall glitter eyeliner i soft pink. Jag brukar alltid behöva röra runt mina lite, för de ligger ner i mitt lilla skåp. Och jag tänkte nog att jag skulle bara lägga... ja, titta, det skulle jag verkligen... alltså det fina med de här, de fina med glitter eyelinerna är att du behöver ju inget lim. Och jag vill bara ha lite, förstår ni, jag tar fingret sen på den här. Åh, kolla skillnaden. Jag älskar glitter. Ibland kan man också, om man vill, röra om så här. Och sen tar du på själva fingret så här. Och trycker. Bara för att få liksom, du vet, det här lilla glittret. Oj, oj, oj. Okej, I'm excited. Men som sagt, de gör glitterprodukter otroligt bra. Så att jag hoppas att det kommer komma fler. I perioder har de haft jättemycket olika färger. Den här är snart slut, känner jag. Jag skulle ha beställt en ny. Men den är så fin. I'm a need one. Jag får beställa en fort innan ni säljer slut på de här. Okej, inte för att jag behövde glittret egentligen. Det var fint, men kolla. Jag älskar glitter. Jag kan aldrig göra för mycket. Och de gör som sagt glitterprodukter otroligt fint. Så är ni sugna på det, så är det också tillfälle snart, ni vet, med jul och nyår och så. De brukar alltid sälja slut. Kan jag ju säga, när glitterperioden väl kommer, så liksom kommer man på att man ska ha det. Så köpte det innan, vet jag. Nu så ska jag bara göra mina fönster och det. Jag har ingen öppnat makeup store mascara hemma faktiskt. Och jag glömde att beställa en ny. Så att jag har ingen hemma. Så jag ser på mig lite och sen så fortsätter vi med basen där vi äntligen ska få prata skulpt. Woo! Okej, fransar på, jag borstade också upp mina bryn lite grann. Nu ska vi köra basen. Och Makeup Store har typ ingen primer. De har några primande moisturizers och så. Men jag gillar verkligen att använda den här, har alltid gjort. Det är Makeup Store Strobe Glow. Och det är alltså en flytande highlighter. Men jag älskar att ha den här under foundation. Och jag brukar gilla att ha den på alla högpunkter. Och den är supertrevlig. Ni ser ju här vilket fantastiskt fint glow. Den går också... väldigt fint att ha under, eller förlåt, som en highlighter över foundation. Och jag tror att det var så, om inte jag missminner mig, när den här lanserades liksom, så var det liksom tänkt att den skulle vara så. Men jag gillar att ha den under makeup som en primer. Den blir lite kladdig och framförallt så har den så mycket fin lyster. Ni ser ju bara, kolla, ser ut som en diskokula. Och sen när den såklart då är under foundation så blir det ju nice. Nu brände jag ju mig satan här, vi får se om jag kan lägga några... jag kan se om jag kan lägga något på den där, men det blir nog bra. Men ni ser ju i alla fall vilken fantastiskt fin lyster det är. Och jag föredrar den verkligen i eller under foundation. Men nu ska vi prata om det som jag mest taggat på hela världen. Alltså ni förstår inte vad jag saknat den här. Alltså ni förstår inte. Om ni tittar på alla mina favoritvideor från, jag vet inte, från att jag startade kanalen till... liksom den slutade att produceras en stund, så är det här alltså den gamla Sculpt Excellence ifrån Makeup Store. Den heter numera Sculpt Foundation och de har gjort om förpackningen, men inte formulan har jag förstått det som. Och jag är så taggad, jag älskar den nya förpackningen, mycket bättre än den gamla. Så ska vi se här om den är lik. Det är den. Okej, det där är typ 1,5 pump. Varför är Sculpt Excellence så bra då? Det här är alltså färgen Cashew och det är, har alltid varit den absolut bästa färgmatchen för mig i alla foundations. Alltså den är en perfekt match för mig. Varför är Sculpt Excellence? Jag blandar ut den här med en svamp. Varför är det här min favorit? För det första så är det här en av de första... åh, de har inte ändrat formulan, vad glad jag blir. Jag kan säga det direkt, jag har använt den här så många år, så många flaskor, så många personer har sminkat med den här. Den här har mycket täckning, kanske inte riktigt full täckning, men hög täckning. Och är super återfuktande och lystergivande. Och... är den möjligtvis? Nej, jag tror inte det. Jag tror att jag är lite torrare än sist jag använde den här. Och därför så upplever jag att den är lite mattare.
Men den här, alltså färgen är så spot on att jag kan säga det direkt att det här är ådran så skönt. Det här är liksom, this is it. Och i alla fall, när det här begav sig, när den här kom, när den här har varit så störst, så fanns det liksom, fulltäckande betydde matt. Och Makeup Store tog alltså fram en fulltäckande, eller väldigt högtäckande i alla fall, foundation med lyster och med fukt. Och den här är bara helt fantastisk. Och den här håller fortfarande uppe, det kan jag säga. Alltså, det här är bara 1,5 pump. Jag vill ha en lite lättare täckning nu än vad jag hade velat för 3 år sedan, eller 2 år sedan, eller kanske till och med 1 år sedan. Jag gillar den lite mer lätttäckande. Men jag, den här är så fin. Jag kan inte beskriva med ord. Och jag vet att ni är jättemånga som kommer att vara glada att den här är tillbaka. Alltså, genom åren så har vi diskuterat och sörjt den här så jävla mycket när den slutade producera för ett tag då. Men nu är den alltså tillbaka. Cashew använder jag. Det är den perfekta neutrala ljusa färgen. Och jag är besatt av den. Jag kan inte säga det nog. Och med lilla svampen, I love you. Det här är liksom, det här tar mig liksom tillbaka. Den här är också sjukt fin som kräm, som kräm foundation. Ja, det är givetvis som krämbronser, flytande bronser. Alltså en av de lite mörkare färgerna på min hudton då. Jag brukar använda Caraway tror jag. Eller så. Men jag, den fanns inte i lager nu när jag beställde min färg. Men nu finns den i lager, vet jag. Så glad att du är tillbaka. Sen kör vi lite klassisk concealer. Det här är ju Coverall mixen ifrån Makeup Store. Deras liksom hero dunderprodukt genom alla åren. Jag gillar att använda en liten fluffig pensel. Och som ni ser är jag lite röd här. Så jag kommer ta den som är lite gulgrön kan man väl säga. Jag älskar att jag slog av den som att det kommer hjälpa. Bara för att neutralisera det här röda lite grann. Förhoppningsvis så läker väl det här snart. Nu är det här väldigt nygjort. Och det gör ju lite ont här uppe. Men jag lägger lite grann uppe på. Jag kommer släppa ut håret sen så förhoppningsvis så syns det inte så mycket. Men ni ser, det är neutraliserat nästan bort den helt. Och då gör jag det verkligen så lite för att jag, det gör ont som fan. Sen brukar jag bara ta samma pensel. Ta bort lite överflöd. Om jag har mycket mörka ringar, då brukar jag köra den peachfärgade under mina ögon. Men, alltså jag har inte så jättemycket och jag är väldigt lätt täckande idag. Jag hade också bara kunnat dra upp foundationen där om jag ville. Så jävla dum. Men jag lägger lite av den här som är typ beige eller neutral i tonen. Under mina ögon precis. Vet du vad, jag tar jättelite av den peachy också. Bara dunder lite, blandar in i den här. Jag vill inte se mörk ut under ögonen. Jag har rosa på toppen. Det kan liksom ta fram det lite. Den här är liksom, det finns en anledning till att det här, alltså ett tag så var det här världens mest så, alltså ett tag så var det här en av världens mest sålda concealers, kan ni tänka det? Och det kan jag säga. Den är ljuvlig fortfarande. Sitter fint hela dagen. Superfint litet neutraliseringshjul om man inte vill ha liksom en stor, men så, den är liten och smidig. Funkar hela tiden. Slår bort både rodnad. Slår bort mörka ringar. Neutraliserar as mycket. So we love that for us. Den använder vi. Jag går alltid över med svampen. Innan jag är nöjd. Åh, min bas med skulpten alltså. I cannot. It's beautiful. Bästa setting powdert som Makeup Store har i deras kompaktpuder i Translucent tycker jag. Det är och har varit en av mina absolut mest använda puder genom tiderna. Jag pudrar mig så himla lite och jag föredrar ett lättare puder nu för tiden som är lite mer blotting powder-ish. Makeup Store har ett blotting puder. Men det fanns inte lager nu när jag beställde. Jag skulle gärna vilja göra typ så här. Nu när mina preferenser har ändrat så mycket så skulle jag vilja testa det igen. Men det här är ett fantastiskt trevligt setting powder. Det är ganska ljust, men det finns ju också då i alla färgerna kompaktpuder om man vill ha en som inte är så ljus. Så att även om den heter translucent så är den inte riktigt translucent tycker jag. Så jag sätter det här i hela mitten utav ansiktet. Skitbra puder, otroligt trevligt. Sitter fint hela dagen. Det är väldigt matt och det kan vara bra att veta. Men jag gillar ju en mattare look nu när hösten är här. Jag gillar ju fortfarande lyster, men mer av den här naturliga lysten we got going on och inte, ja ni fattar. Och resten av produkterna som jag ska använda är väldigt lystergivande. Men alltså jag har saknat skulpten så mycket, jag kan inte förstå. Jag höll på att glömma.
När man neutraliserar ett område, som till exempel här då, så brukar jag också sätta mig puder där, även om jag inte brukar pudra. För att annars har den här concealern en liten tendens att flytta på sig. Bra tips. Alltså det är så kul, för att jag älskar Wonder Powder från Makeup Store. Det är väl antagligen deras bästa produkt efter Sculpt Excellence, skulle jag säga. Men jag har, de tar ganska mycket plats och jag gillar att använda ganska många färger. Så jag har faktiskt de här kvar ifrån mitt professionella makeup artist kit. Alltså nu använder jag dem privat och inte i mitt professionella makeup artist. Men det här är alltså Wonder Powder i Gobi. Och eftersom jag har produkten så kände jag inte för att köpa fullstorleken för att visa hur förpackningen ser ut. Men de är, det här är alltså ett mineralbaserat setting powder egentligen som ger jättemycket lyster. Och det här är dock i färgen Gobi, som är en lite mörkare, väldigt varm ton som jag älskar. Och då menar jag älskar som setting powder. Nej, nej, nej. Gud vad jag ljuger. Som bronzer givetvis. Så för att göra det enkelt, jag brukar ha en liten, för att göra det enkelt och sälja ut över hela handen, för att göra det enkelt för mig själv, jag brukar ha en liten spatel och så, men de ligger inte här precis. Alla makeup artist tillbehör som man kan tänka sig behöva finns hos Makeup Store. Och då brukar jag ta lite ut lite så här på en liten spatel. Sen gillar jag att använda en väldigt stor pensel. Vanligtvis brukar jag gilla att använda Makeup Store stora puder givetvis. Men jag vet inte riktigt vad den är just nu. Jag har den här någonstans. Jobbar in den ordentligt i penseln. Och det här är som sagt en lystergivande. Eftersom det är mineraler i den här så är den väldigt, väldigt lystrig i sig. Det är inget glitter, det är inget så. Men den är, ni ser ju att jag får en luminosity i huden som heter duga. Och det är alltså Gobi som jag tycker om att använda som bronzer. Och jag gillar att som sagt jobba in det i stora, ofta lite cirkulära rörelser. Men eftersom jag har den där då, så duttar jag mest. Jobba in det i huden, det är så man jobbar bäst tycker jag med mineralpuderprodukter. Att liksom jobba in dem ordentligt i huden. Men Gobi är liksom, I cannot. Jag kan inte säga hur många sådana här jag har sålt genom åren. Det är helt sjukt. De är så fin. Ja men den är så fin. Och det finns ju givetvis massa andra färger. Det är bara Gobi som är perfekt för mig. Jag brukar använda Sinai eller ibland Kalahari. Oftast så har jag Kalahari och Sinai och blandar mellan dem hela året för att sätta ansiktet. Och Gobi då som bronserfärg året runt på mig. Jag vet att det är väldigt många som använder Kalahari som sin, alltså här i, på den svenska marknaden, väldigt många som använder Kalahari som sin hudton, om ni vill ha någonting att gå efter. Till kinderna, och jag kommer skippa highlighter idag för att den här är så lystgivande. Det här är deras duo blush och det är min favoritfärg. Jag har smält den här i golvet 2 gånger, vid 2 ganska nyligen. Så jag köpte faktiskt en ny till den här videon, men jag älskar den här och jag har haft den sedan lansering. Det var en av Makeup Stores sista lanseringar innan Lyko köpte upp till dem. Och en av de sista liksom introduktion, alltså produkterna som introducerades innan jag slutade på Makeup Store. Och det här är en superfin blush där halva är skimrig och halva är matt. Jag brukar jobba in dem på samma pensel som jag använt bronsen. Och jobba över och kolla vad den här är fin till ögonen. Ah, den här är så fin. Ah, den här är så fin och jag älskar att det är en fin skimrig blush utan för mycket. Och sen ska man ta liksom lite mer rosa eller lite mer orange beroende på vad man har på ögonen och så. Och den är, ja men den är så fin. Och ser ni vilken schysst lyster jag får på min, ni vet att jag alltid går över med en svamp när jag har applicerat mina kindprodukter. Men ser ni vilken schysst lyster jag får, och då har jag ingen highlighter, ingenting sånt då. Behöver jag ens nämna att min mest använda läpppenna på mig själv genom livet är Nude Beauty från Makeup Store. Jag hoppas att den här finns i lager. Ah, för den här är min absoluta favoritläpppenna, både till formula och färg. Så mycket annat då så har det tyvärr varit lite leveransproblem. Men det är som min perfekta nude. Sen ska jag använda ett lite rosigare läppstift. Och det här är en av mina favoriter, som ni ser i den här nästan slut. Gud, jag har helt missat hur mycket jag använt den här. Men det här är Makeup Stores Cream Lipstick i Raspberry. Som är väldigt rosatonat och härligt. Och jag bara lägger den lite så här. Det är därför den är oftast ganska rak. För att jag brukar trycka.
Och den här kombinationen med framförallt läppstiftet är liksom allt så här på hösten. Det är lite så här vinigt men ändå lite neutralt. Nej men alltså jag älskar det så himla mycket. Låt mig släppa ner håret så ska vi sammanfatta Makeup Store. Och där är jag färdig med mitt full face Makeup Store. Och alltså jag kan inte säga det nog hur mycket jag tycker om Sculpt Foundation. Och jag är så glad att jag kan dela med mig av att den äntligen är tillbaka. Som sagt, I love Makeup Store. Jag är så glad att Lyko har hållit Makeup Store vid liv och fortsätter att utveckla märket och så taggad på att se vad som kommer. Och som sagt, tack Lyko jättemycket för den här videon. Supertaggad på alla rabatter framöver nu. 15% på typ allting just nu som sagt. Och Lyko har enligt mig den bästa kundtjänsten, den bästa servicen, det bästa sortimentet, ni vet det. Jag absolut avgudar Lyko och det är alltid lika roligt att jobba med dem. Jag hoppas att ni gillat det här. Som sagt, jag lämnar direkt länken till Makeup Store nedanför. Om inte annat så gå in 15% på nästa rubb och stubb. Så hoppas att ni hittar någonting roligt. Tack för att ni kikade på dagens video och tack Lyko igen så syns vi igen snart. Hej då!